Varför ljuger man? Vi pratar om lögnen som många gånger är lätt att ta till när man vill ut ur situationer eller förstärka en situation. Och Lolo berättade ju här väldigt modigt om att hon var mobbad och använde lögnen för att få uppmärksamhet. Egil Linge, du satt bredvid och lyssnade. Vad tänker du när du hörde Lolos berättelse? Jag tänkte väl först och främst på det här sista som ni pratade om, hur man kommer ur själva lögnen. Och jag tänkte så här, om dina föräldrar hade sagt till dig när du ville ha det här bandaget runt handen, så här, att vi kan sätta på det här, men vi vet att det här står för någonting annat. Att det är någonting som, kanske som inte är bra i skolan eller så. Men det, fundera på det, kan vi prata om det. Skulle du ha gjort någonting? Skulle du ha gått med på det? Eller? Vad tror du? Alltså delvis. För det första så var det väldigt sällan som mina föräldrar var inblandade. Jag hade ett bandage i min ryggsäck som jag satte på mig på vägen till skolan. Mina föräldrar var medvetna om att det var en problematik. Och det var även min skola. Det fanns väldigt mycket jobb runt omkring mig hela tiden. Med möten och åtgärdsprogram och sådär. Jag tror inte att det hade gjort någon direkt skillnad. För jag tänker, det som jag tror är viktigt, det är ju det här som du säger, va? Att det går nog inte att bara konfrontera det här. Nej. Utan man måste gå runt och se att jag ser att det är någonting annat i det här. Och lämna öppet. Vi kan prata om det, för jag tror det finns en annan väg. För jag tror många som sitter och ser programmet undrar liksom, hur ska jag göra med mitt barn? Som hittar bara på saker hela tiden. Och då tror jag att man måste tala om, man måste se att man ser det här. Ja. Och hjälpa att prata om andra saker än att gå på själva lögnen. För när man går på lögnen, då blir det ännu värre? Eller? Ja, då låser den sig och kanske förstärks till och med. Du pratade, när vi pratade om det här ämnet tidigare, om att barn använder väldigt tidigt lögn ibland. För att, av ett speciellt syfte, va? Man kan ju se så här att vi kan ju bedöma små barn som att de hittar på saker. Men inledningsvis handlar det ju om att barn har väldigt svårt att skilja på verklighet och fantasi. Så de är ju egentligen, ljuger de inte, utan för dem är det ju verklighet att monstret finns i skåpet och så vidare. Men så småningom kommer det ju in en intressant process som man kallar för mentalisering. Och det är ju vår förmåga att tänka hur andra tänker. Och i den processen, när den börjar utvecklas, så upptäcker ju barnet att jag har ett tänk, mamma och pappa har ett annat tänk. Och det kan jag testa på det sättet. Jag kan berätta olika historier och det kommer påverka dem, eller de kommer inte veta hur jag tänker runt omkring det. Och där kan ju lögnen komma in. Och det kommer någonstans redan, ja, när mentaliseringen börjar ju tidigt, men vid 3-4 års ålder. Vad står den för, att man behöver? Ja, alltså den står för att bli en egen individ. Att ha sina egna tankar. Jag kan till exempel ta mitt barnbarn Molly, så kanske när hon var 3 år kunde jag säga, när vi kommer hem till mamma, säg ingenting att jag har köpt ett tuggummi till dig. Så kommer hon hem och så går hon in och så ropar, mamma, mamma, morfar har köpt ett tuggummi. när hon kommer upp i fyraårsåldern, om jag ska göra samma sak, så är det ju inte 100% säkert att hon skulle säga någonting. Nej. För hon skulle förstå att man kan behålla saker själv, eller man kan säga saker som får en påverkan. Så det är ju, jag tänkte när ni pratade lite i programmet här om det här positiva kicken, så får barnet också en positiv kick av det här att den liksom kan börja styra saker genom att berätta olika historier, sanna eller osanna. Så det blir ju väldigt kraftfullt på det sättet. Men när det blir i en ålder där man kommer först i mellanstadiet och sen upp i högstadiet, då har man ju skaffat sig ett beteende som i längden är, blir väldigt skadligt. Man säger att det här toppar när vi är ungefär 12 år, visar studier. Då är den här mentaliseringen på topp. Då kan vi liksom förstå ironi till viss del. Vi kan ha vita lögner och så vidare. Och naturligtvis, det är en normal utveckling. Det är liksom ingenting. Men har vi då en problematik som du berättar om, att du känner att du inte blir bekräftad eller inte får bekräftelse, så i kombination med det här sättet då, som vi har lärt oss, så kan det ju bli ett väldigt kraftfullt instrument. Som du upplever också, ja, att du får ju en direkt påverkan när du berättar någon otrolig historia. Men sen kommer ju ångesten.
Precis. Av att man är... För det finns ju fara att någon skulle kunna förstå det här, se igenom det här. Och det gör ju ofta att man ser att lögnarna blir ju mer och mer avancerade. Mm. De blir mer och mer komplicerade, de blir mer och mer tillspetsade. Och till sist blir de ju ofta så tillspetsade så det går inte att dra sig ur. Mm. Det är nog inte så mycket en rädsla av att folk möjligtvis listar ut att man ljuger. Det, man vet det. Att det finns människor som listar ut det från början. Mm. Absolut. Så det där men effekten kan väl bli att man då blir konfronterad eller att människor drar sig undan? Eller? Ja, alltså ofta är det att människor drar sig undan. Mm. De som, när folk konfronterar den på det sättet så förstärker man ju mest lögnen. Mm. Man slänger men jag ut. Tänker också att till slut så kan gärna ångesten göra att det, man bygger upp ett enormt hinder och tänker om jag nu berättar, då lämnar alla mig. Mm. Då blir det ännu värre. Mm. Så då håller man kanske fast vid lögnen för att det värsta som kan hända är att du inte får någon bekräftelse uttaget, det vill säga alla bara lämnar dig. Precis. Sen kan ju lögnen ha olika ansikten. Den kan ju också vara för att skydda någon. Mm. Att vi inte berättar, eller vi berättar en annan historia för att skydda en individ. Så den behöver ju inte alltid vara kopplad, som i det här fallet, till bekräftelse. Utan det kan ju också vara en skyddande mekanism. Mm. Men det är ju en otrolig kraft i det här med lögn. Och tittar man, jag såg någonstans att när man ser på olika kulturer så tycker man i alla samtliga kulturer att det är fel att ljuga. Att det är ingenting som är bra. Mm. Och det har ju att göra med att vi behöver ju en verklighet runt omkring oss. Annars kan vi ju inte orientera oss om vi inte har en verklighet. Så om någon driver en lögn tillräckligt lång tid så blir vi ju osäkra. Det skapar ju ett kaos. Det ser vi ju i den politiska världen idag i USA där man driver liksom saker som alla vet är inte stämmer. För det finns ingen faktaunderbyggnad. Va? Men där det blir ju otroligt svårigheter när man säger någonting har hänt i Sverige i fredags så börjar ju alla undersöka vad är det som har inträffat. Det kanske har hänt någonting jag inte vet. Jag kanske har missat någonting. Och så skapar det ju en jättestor oro. Som får du tänker ju en... på Trump som precis. Att det har varit ett terrordåd i Sverige i fredags. Ja. Så blir det ju en otroligt stark påverkan och det går ju att styra. Jag menar, det har man ju använt som instrument att ljuga om saker, jag menar. Pravda är ju känd tidningen för att säga sanningen och det har man ju kunnat styra en helt folk med olika nyheter på olika sätt. Men om man går till det personliga planet där man mår så dåligt av de här lögnerna, man får ångest och man är aldrig sig själv egentligen för man kanske är rädd att bli avslöjad, tänker jag. Så man måste liksom hela tiden täcka upp på något sätt. Mm. Om man skulle komma till dig och känna att jag orkar inte leva så här längre, vad ska jag göra? Vad ger du för råd? För det är ju ett beteende som man har haft ganska länge. Mm. Jag tror att just då, om någon kommer, så måste man göra det med det vi pratade om, med en försiktighet. Man måste se, vad finns det för personer i din omgivning som det skulle vara möjligt att prata med det här om? Mm. Och börja där att näsla upp det här systemet, va? Du har ju kommit jättelångt för du kan ju liksom, du verkar som att du har betat av nästan hela kompisregistret och säga så här agerade jag. Ja. Det tror jag inte kanske alla klarar av. Utan att börja ändra sitt sätt, försöka sig själv att hindra att ljuga vidare, få stopp på den här bollen som är i rullning på olika sätt. Och som du sa, man har identifierat vad det är du behöver, att du kan säga till att nu känner jag mig lite utanför eller nu behöver jag en kram, sa du till dina kompisar. Precis. Mm. Men känner du igen dig i det här att du gick till en psykolog för att få hjälp med att få stopp på dig själv, eller? Ja, absolut. Mm. Det var ju just det som tog mig ur det helt och hållet. Även om jag bestämde mig själv för att jag inte skulle berätta det eller fortsätta ljuga för mina vänner så behövde jag ju det här professionella. Och speciellt att få verktygen för hur jag ska göra och hur jag ska hantera det. Men gick du dit för att du hade ångest eller gick du dit för att berätta verkligen att jag ljuger? Jag mådde väldigt, väldigt dåligt under den sista perioden. Mm. Fruktansvärt dåligt. Var det svårt att berätta för psykologen? Jag hade gått hos en eller i terapi innan också, men aldrig kommit till den delen. För att det var du så hade känsligt. Hemlighållit den delen? Det hade jag gjort. Men när det gällde den senaste jag gick till då så bestämde jag mig från början när jag gick in där att nu ska jag ta det på riktigt från början. För att det här är mitt problem, som jag måste, här sitter allting liksom. Mm. Så det här måste jag börja tackla. Jag tänker också att det kan bli en lättnad att det man fantiserar om inte händer. Nej. Alla gick ju inte.
Nej, men alltså, skillnaden också på att berätta för en vän eller för en vanlig person eller någon i närheten är ju fortfarande att man är ju rädd för att bli dömd och för att bli lämnad. En psykolog, det är ju liksom deras jobb att inte döma, helt enkelt. Och att man har just den, att det är inte lika personligt, utan man får det stödet man behöver. Utan en person. Sen är ju lögner på ett spektra där vi kanske hittar på saker eller kryddar en historia över till de som blir mytomaner. Och mytomaner är ju egentligen ingen diagnos, utan det är ett symptom, kan vi säga, som ofta bygger på att personen har en personlighetsstörning. Där det är tvångsmässigt. Man måste ljuga. Det är inte alltid bara för att få ett visst mål som du har en bekräftelse, utan lögnen blir liksom ett sätt att vara eller leva. Och det är intressant att de träffar man ju aldrig i terapi, för de kommer ju aldrig, de söker inte. De har ju inte något problem på det sättet. Så det är ju ytterst sällan man träffar på någon som kommer och har den problematiken. Men det blandas ibland ihop. Och det är viktigt att hålla isär, va? För det är ju, det ena är ju mer sjukligt patologiskt, säger du. Det andra är ju inom ett område som är ganska brett, där vi kanske kryddar en historia, vi undviker att säga vissa saker och så. Ja, modigt är det i alla fall, tycker jag, att du kommer hit och berättar, därför att det finns mycket skam i det. Det är ju fult att ljuga, det har vi alla växt upp med. Det är just därför jag är här. Eftersom att jag vet att det finns andra människor som har samma. Och du mår mycket bättre av att leva som du gör. Ja, det är viktigt att prata om. Och vad vi går ut med. Tack Lolo för att du kom hit, och tack Egil för att du kom också.